God morgon. Jag är inte precis nyvaken, jag kanske har varit vaken cirka 2 timmar ish, men jag har somnat, vaknat för att jag kommit in sagt i en period där jag inte sover så bra. Och jag tror det är för att det är stressen i skolan, men jag vet inte. Jag ska duscha lite strax, så att god morgon i alla fall. Nu duschar du fräsch och det har börjat snöa, så jag ska försöka visa er. Jag vet inte om ni ser så mycket, men ja, det snör i alla fall och det snö ute. Så det blev i skolan. Och nu kan ni få se min rock ser ut. Och jag har med så här stor, fluffig grå halsduk. Men det är så kul att den är för fluffig. Så den typ pälsar av sig, eller man ska säga. På min rock så ser det ut som att jag typ bor med en katt eller någonting. Men nej, det var den här. Och jag ska, innan dess ska jag lämna det här. Det var mina skolfoto. Jag ville bara ha en skolkatalog. Nej, vad skickar de till mig? Varenda porträttbild jag kunde hitta. Och gruppbilder, jag vet inte vad, klassbilder. Jag vill ha en skolkatalog för alla skolor. Nej! Så jag suttit med hela kundtjänsten och lämnat tillbaka den här. Så lämnade jag tillbaka den inom 20 dagar jag fick dem. Och sen ändå betala för dem. Så. Nej! Och de måste vara inne innan 1 december så att jag har lite tid på mig. Men nu ser ni för att det är snö. Jag vet inte om ni ser att det är snö för det är typ slutat. Och sen har jag min rock på mig så att jag ser lite så här vinterfreshness ut. Så där, precis haft lunch och nu ska jag plugga matte. Så jag sitter här och jag har matteprov på torsdag. Och jag känner mig ganska relativt säker. Men vi märker hur det går. Så sitter Adrian där. Han bara, jag sätter mig vid eget bord så jag inte stör honom. Bara, det blir bra. För att som sagt, jag har matteprov nu på torsdag. Så att vi får se hur det går. Men jag känner mig ganska relativt säker. Så. Ja, men alltså när jag sitter och pluggar matte, jag vet inte hur länge, typ nästan en timme, det går framåt. Men alltså jag vet inte riktigt vad jag gör, alltså jag är ju duktig att göra någonting, men facit säger att jag är rätt. Men jag vet inte riktigt vad jag gör, så att jag får leva på facit säger att jag är rätt. Tycker ni också ser ganska såhär ungdomslyster ut idag? Idag körde jag på väldigt naturlig sminkning, med bara en CC cream, lite rouge och lite highlighter, bara för att få den här naturliga glansen och lystern. Nej, men typ om cirka en halvtimme så börjar naturen. Och sen eftersom religionen är slut så har jag ingen mer religion. Så att jag slutar om cirka typ 1,5 timme. Så att nu måste jag fortsätta plugga för att det här går inte. Sen måste jag börja med mina som har betat ännu mer. För jag var sjuk igår när jag hade min handledartid. Så att jag måste typ boka in en ny handledartid. Och jag bara, jag har inte tid med det här. Så jag kommer bryta. Så jag kommer bryta ihop. Det går inte. Jag kommer inte klara gymnasiet på grund av någon som har betat. Men vad gör det? Nu ska vi plugga matte. När folk skriver, matte är enkelt, man bara, fuck your host, det är inte alls logiskt. Så, mot naturen och ta Petra döden. Vet inte riktigt hur det funkar, eller hur man skriver det, men nu ska jag skriva ut det från skrivaren. Och det här är privata grejer, så jag vet inte det som jag får skriva ut, men nu kör vi och rötar igen då. För fuck Stenmans regler. Jag som måste skriva ut mitt papper, vare sig han vill det eller inte. För förhoppningsvis kommer det funka. What the fuck? Jag skriver ut. Nu ska vi se. Ja, men det måste funka. För man funkar inte denna skrivare. Jag vet inte varför. Den Om jag tur så kommer det komma ut lite papper. Men jag vet inte. Det händer någonting. Det händer något. Jag kunde skriva ut. Så faktiskt det är någons regler. Jag inte skriva ut privata saker på skolskrivaren. På väg hem. Åh gud. Det var ett hål. Kyla, snö, fint. Men i alla fall, jag tycker fall att jag passar min nya rock. Och jag har den här halsduken som är typ större än hela mitt liv. Men jag tycker den är snygg, förutom dock att den fäller så jävla mycket. Men över det så är den väldigt nice. Men jag tycker att vintern är en väldigt fin sån här period i livet. Förutom kylan. För julen, Lucia, nyår.
Och alla de grejerna är jättefina. Men kylan. Så nu har jag gått ifrån Hagbys vilda djupmarker in till Bronnös fina bilområde. Nej, jag skojar, så hemskt är det inte Hagby. Men nu är jag på väg, nu går jag här i Bronnösta och förhoppningsvis kommer gå rätt. Jag är på väg till min kompis Emilia. Hennes mamma ska lite så här spa, hälsa, treat yourself, lite myspis, smoothies, någonting gott att dricka och äta till. Det kommer bli mysigt, så det är jag på väg till nu. Och hon bara, ja Fredrik, vi vet inte så jävla skönhet och hälsa och sånt. Och jag bara, ja det är jag. Så nu är jag på väg dit och jag vet inte riktigt vilka kommer bli, för det kommer vara väldigt mycket av typ Emilias mammas vänner. Så att det kanske kommer bli lite stelt, för Emilia kanske känner dem redan. Men hur kommer jag där och bara, hej, vem fan är ni? Dock, jag är inte för nervös. Jag är så nervös att jag träffar nya människor. Men det kan ju vara att jag är så varm bara för det är varmt. Men nu fryser jag min hand, så jag vet inte. Jag tycker fall att det är varmt om kroppen, så jag knäppt upp min rock här och bara, låt allting spröda, låt allting flyda. Och jag hittade rätt, så det är 5 poäng till Fri Stenberg. Jag är dock 20 minuter tidig, men de får bara ta till jag 20 minuter tid. För att jag hittade hit, jag har inte frusit i gär, och jag har inte blåst bort i vinden. Eller jag hoppas fan att jag hittat rätt, alltså jag har ingen aning. Alltså jag är så lost här i världen. Det ska vi se, familjen trygg. Alltså jag orkar inte, jag faktiskt är 20 minuter tidig. Nu plingar vi på. Hej! Nej, men då har vi precis börjat fika. Det ska snart börja, det ska bli nice. Men jag ser fortfarande så torr som jag brukar göra. Men ja, i alla fall min goda macka som jag har lite gott att dricka. Så jag ska äta massor med kakor och så finns det godis här med. Så det ska bli nice. Ni får prata också, det är lugnt. Nej, men det är lugnt. Dock så var det så pinsamt förut. Jag skulle hitta en toalett förut. Men så råkade jag så här, jag tänkte inte, jag knackade inte eller någonting. Och vem stod inte där? Jo, Emilias bror, typ halvt naken. Och jag bara, men ja, vad gör den 100 år? Så, då har jag kommit hem och det var ganska nice och mys för Annette. Hon är så mysig och underbar att jag kan verkligen förstå. Alltså sen har hon jobbat typ i den här branschen och bara 30 plus, vi kan säga 30-ish. För hon tyckte det rätt så gammalt. Men jag kan fortfarande inte komma över att jag råkade komma in när Emilias storebror bara stod i en handduk. Alltså han stod på en handduk och jag bara, oj gud! Och så gick jag ut och bara, nej, jag skämdes ihjäl. Sen har jag typ testat lite nya produkter, jag testade en ny foundation, alltså jag vet inte riktigt. Jag har en färg här och en färg här, och om jag inte minns fel sida så är den här plus en annan som var emellan de här. Alltså den här är mörkare och den här är ljus, men den emellan vi ska testa för att se vilken som blir bäst. Men jag vet inte, för just den var slut, så man bara, ja, vad fan ska jag göra nu? Jag vet på den här sidan, för den här sidan är lite mörkare och den här är lite ljusare. Men man får också tänka på att vintern är på väg. Man blir ljusare och ljusare och ljusare och blir bara blekare. Och så blir du en blekfis! Nej men. Jag tänkte avsluta nu. Och glöm inte bort att skönhet kommer inifrån. Och från en bra bas. Du kan inte måla ett hus utan att ta bort en. Det skulle jag vara jätteglad ifall ni tummade upp. Tryck här för att komma till föregående video. Eller trycka här för att prenumerera på min kanal. Så skulle jag bli lycklig.